ska ju ta bilder liksom. Och sen kommer det vara lite, ja, jag vet inte vad som kommer hända, men folk kommer vara här och snacka och så här. Vi behövde en lådcykel för att köra Tyra till skolan. Och eftersom hon går på Kungsholmen och vi bor i Hammarby Sjöstad. Problemet var att vi körde i bil innan och det är ganska trögt den biten. Ja, vi hade faktiskt två bilar. Så sålde jag en direkt. Kände också att det här blir mer friskt, bra för magen. Och med stress och allting. Och istället för att vara en del av trafiken som sitter stilla oftast så skulle jag göra någonting åt det. Cykel är en kona ut, väldigt långt. Men det passar alldeles utmärkt, speciellt när jag har 2 barn. Min minsta sitter här på väg till dagis och hon som är 6 sitter här på väg till skolan. Och jag lämnar och hämtar dem båda. Och det känns praktiskt. Ready? Den här cykeln gör att min vardag är oerhört mycket enklare. Jag kan cykla precis var som helst och jag får med mig båda barnen och alla skolväskor och matkassar. Och i jobbet så har jag stora pärmar så jag bara slänger ner dem i lådan och så drar jag iväg. Så det har verkligen underlättat. Jag har en bänk med fyrpunktsbälte till 2 barn. Och den yngsta åkte bilbarnstol längst fram då, så jag har kört alla 3 i den. Den är klockren som vintercykel med 3 hjul och elmotor, så även snömodd och en förkylning stoppar den inte när den kan komma ut på hala backar och kalla dagar. Cykla i Stockholm tycker jag är faktiskt ganska schysst med tanke på att det är platt. Men trafiken är bedrövligt och man får ingen mercy, inte ens med en sån där cykel. De nonchalerar ens existens för det mesta och kör som galningar tvärs över och parkerar på cykelbanor och sånt. Vilket gör att med en sån cykel det är ganska svårt att liksom manövrera lätt i trafiken, så man kan liksom inte swisha mellan bilarna som man gör med en vanlig cykel. Vi kom fram till att det kändes mycket bättre att ha barnen framför sig. Dels så har man koll på dem hela tiden utan att sitta och vända sig om och titta vad de gör. Barnen älskar det, vi älskar det. Det finns ingen som inte älskar den. Jag jobbar som bud här i stan. Folk får alltid ett sjukt stort smile när man kommer och har lyckats, när de förstår att man har fraktat deras grejer på cykel, att man ens har klarat av det. Jag kommer ihåg 2 år sedan, då höll vi, det var så mycket snö. Tunnelbanan ställde in, det gick inte. Bussarna kunde inte köra, de körde fast. Folk kom inte till jobbet knappt. De tog sin bil, det blev kaos i stan. Vem rörde sig? Cykelbuden i stan. Vi budar ju i princip allting, så allt från kaffe till revisionspärmar. Jag har kört en skyltdocka som stod rakt upp. Jag använder cykeln varje dag till och från jobbet via dagis för att antingen lämna eller hämta. Då är den oslagbar och bara kunna sätta ner barnen och de hoppar glädjeligen av. Min fru jobbar på sjukhus och behövde jobba ganska mycket i somras, och då var det hon som kom på att för att jag ska kunna göra utflykter med barnen så vore det väl bra med en lådcykel.